Hejsan och välkomna till Starfighter spelar. Vet ni, alltså idag så ska vi kika lite på ett gratis indiespel. Men inte vilket gratis indiespel som helst, utan Sonic Iron Storm Fatal Attack. Vad är det för ett spel, undrar ni? Det ska jag ju berätta nu, säger jag. För att Sonic Iron Storm är det bästa shoot-em-upet för nybörjare. Eller ja, som, i alla fall som har letat sig in i min dator. Det finns säkert fler där ute, men nu är det detta jag har hittat och jag är så jävla imponerad. Det som gör Sonic Iron Storm till ett himla bra nybörjarskjutare är hur avskalat och omedelbart och anpassningsbart det är. Här finns inga intrikata poängsystem som kräver matematik E för att begripa, och här finns heller inga sadistiska bestraffningar när spelaren dör. Det tar ungefär 10 minuter att spela igenom det, så det går att öva på vardera bana nästan direkt. Det är alltså inte manrod som sån här shoot-em-up som kanske är bana 7 är pissesvår och så måste man liksom spela hela vägen dit för att få öva på den. Om inte det man då låser upp en sån här practice mode, men oftast måste man ändå komma till bana 7. Ja, skitsamma. Här är i alla fall alla banorna snabbt avklarade. Så fort man känner sig självsäker nog att hoppa upp ett snäpp i svårighetsgraden, så är det bara att göra det. Och prova alltihopa igen, fast lite hetsigare. Det finns easy, medium, hard och insane att välja på. Så här finns en bra ingångspunkt för nya spelare och gott om utrymme att öva upp sina färdigheter. Kontrollen är väldigt simpel. Vi har en skottknapp och vi har en bombknapp. Skotten fungerar som skott gör mest, så det är bara att hålla inne den knappen hela tiden. Hur bombknappen ska hanteras beror lite på valet av farkost. Det finns två alltså. Och den ena har en missil som helt enkelt skjuts iväg, men som även går att detonera i förtid när spelaren vill, genom att trycka en andra gång på bombknappen. Den andra farkostens bomb bygger på att hålla inne knappen för att låta ett sikte åka framåt framför farkosten. Och så när siktet då är precis där spelaren vill, så släpper man knappen. Så då detonerar bomben. På det här viset kan vi lära oss att pyssla med precisionsmanövrar samtidigt som vi då måste tänka på vår huvudfarkost och att undvika skott såklart. Men oavsett vilken farkost vi väljer så rör den sig också väldigt snabbt och responsivt. Det är nästan lite som att den vore fullkomligt viktlös. Och det är alltså jättebra för att lära sig hantera positionering, tycker jag. Kort och gott så är Sonic Iron Storm ett avskalat och fokuserat shoot-em-up som är väldigt enkelt att begripa. Lite som en inkörsport. Det är helt gratis att ladda ner, det är bara att googla på det så är det typ första träffen. Okej, det var det här då.